Spaghetti köttfärssås eller spaghetti bolognese, kanske även ragu bolognese, är en försvenskad modifikation på krämig, såsig skapelse till rätt. Basen består av köttfärs, såklart, hackade grönsaker, örter, kryddor och massa solmogna tomater av högsta kvalitet. Äsch, skafferiskonserver duger minst lika bra. Vi får inte heller glömma någon sort av fett för att runda av syran från tomaterna. Mjölk i originalet, grädde i Svensson-versionen. Många varianter för olika smaklökar. Italienarna skvätter något glas vin i ragun, men här i Sverige förtär vi inte alkoholhaltiga drycker under veckans restriktiva arbetsdagar. Dock skulle jag inte döma dig om du gjorde det. Det bästa med vuxenlivet trots allt är att man står för konsekvenserna av sina handlingar. Jag har ingen annan att beskylla eller tacka beroende på utkomsten. Ansvar men också auktoritet. Kul trivia är att spaghetti bolognese finns inte som en officiell rätt. Och inte heller kommer den från Bologna. Receptet på macaroni bolognese dokumenterades i slutet av 1800-talet utanför Bologna i staden Imola. Mannen hette Alberto Alvisi. Köttfärssås är också en studentfavorit. Inte nog med att den blev debuten för min matlagningskarriär, om man nu kan kalla det för en karriär, inkluderade jag den i min veckovisa meny som konstant. Varför inte? Lat ung man vill ha något snabbt, gott, mustigt, krämigt och super umami. Det är dock inte bara de studerande som går efter det simpla. Jag tror att bolognesen, den svenska varianten, kan titulera sig som de ensamståendes gourmetkonung. Jag är ganska säker på att det viktigaste kriteriet för maträtt är antal ingredienser. I alla fall när det kommer till ensamhushåll. Här snackar vi några grönsaker, kryddor, örter, lite köttfärs samt grädde eller mjölk. Lite jobb, mycket belöning. En gryta med 6 portioner efter är frysen full med mat för hela veckan. När man gör macaroni bolognese på italienska viset bör man finhacka ingredienserna så de nästan kommer ihop med köttet i en homogen textur. Har du matberedare? Skäms inte. Ta fram den. Det är ingen fusk. Dessutom bör din ragu koka längre än de svenska recepten anger. Storkok i stor kastrull bör puttra i några timmar. Tiden varierar från kock till chef. Glöm inte att du är mästaren i ditt kök. Som jag nämnde innan, köttfärssås passar utmärkt till att frysa. Trött, sliten, hungrig, tillbaka från jobbet, poppa din frysta bolognese i den magiska boxen vi kallar mikrovågsugn. Och några minuter senare har du en varm hemlagad tallrik av kärlek. Jag brukar avsluta sista kokstunden med antingen grädde eller crème fraîche. Originalreceptet nämner mjölk, men den här gången skippade vi det steget och toppade med olivolja istället. Det här är foolproof recept som är svårt att schabbla bort. Addera gärna svamp i din grönsaksmixtur. Andra örter du kan inte leva utan, kanske lite extra ost. Låt humöret styra rodret. Slutprodukten paras bäst med pastaprodukter. Tagliatelle, fusilli, spaghetti såklart. Huvudsaken är att mycket passar till och bestäms i mån av tillgänglighet. Har parmesan några graciösa beröringar med tillhörande rivjärn skapar en snöv extra smak, djup och rikedom. Några snurror, några tuggor, en smutta läsk, ett leende. Kvällen är räddad.